På fredagen var det dags för förlovningsfest nu när det äntligen är klart att kronprinsessan Victoria kommer att gifta sig med sin Daniel. Det var en stridström av bilar ut till festen på Drottningholms slott. Prins Carl Philip kom i sällskap med Madeleine och hennes pojkvän Jonas Bergström. Kungabarnens kusiner Gustav och Oskar Magnusson anlände i taxi, vilket de var själva om. Naturligtvis var även Daniels familj på plats. Mamma Eva, pappa Olle och systern Anna anlände tillsammans.